Idag ska jag göra en liten haul i samarbete med, jag tror det heter dressgirl.com. Jag skriver det här nere. Och jag har tre saker som jag har fått hem från dem. Och jag tänkte visa er det nu. Först kan vi börja med den här ryggsäcken som jag ville ha. För att jag vill ha en så här jättesomrig ryggsäck som man kan ha när man så här badar på sommaren och allt sånt där. Så då tog jag den här och jag älskar blommigt nu för tiden. Så den ser bara ut så här. Och ja, jag har inte testat den här. Okej, jag kanske var lite frontlig. Jo, men jag tror den blir skitbra. Och den kostade runt $6 och det är typ 50 kronor. Så jag tycker det var väldigt bra pris för den ändå och supersomrig. Och den är faktiskt ganska bra kvalitet för att vara så billig. Det är ingen så här superkvalitet, absolut inte. Men 50 kronor så är det jättebra kvalitet tycker jag. Och nästa grej jag kommer visa nu tror jag att jag har hintat lite i en annan video. Och det är det här kittet. Det står att det är från Real Techniques, men jag tror inte att det här är äkta. Jag är typ säker på det. De kostar $7.79 och det är ungefär 67 kronor. Så det kan inte vara äkta. Så ja, som sagt, jag har köpt ett äkta sånt här paket. Så jag kommer jämföra dem i en video och kolla om det man kan köpa såna här. Alltså själv föredrar inte jag fejkade saker. Men jag vet att ibland kan det faktiskt vara jättebra. Så för er som gillar sånt och sådär, så tänkte jag att jag ska testa dem här och kolla skillnaden och så, och jämföra och sådär. För jag har ett helt oöppnat paket med äkta sån här. Så ja, det var en grej jag köpte. Eller fick. Ja, valde. Och det sista är den här tröjan. Jag har inte testat den än, men jag tänkte att jag skulle göra det så ni får se hur den sitter. Det är så här en crop top. Jag tog den i storlek medium. För det är så här asiatiska storlekar. Och asiatiska storlekar är mindre än vanliga storlekar. Men jag hade ändå svårt att veta vad jag skulle ta, för jag brukar inte beställa från såna här asiatiska sidor. Och jag har storlek extra small i vanliga fall. Oftast. Och jag tog medium. Så vi får se hur den sitter helt enkelt, men det kommer ni få se snart. Och den kostar också cirka 50 kronor. Svenska kronor. Och jag kommer länka allting här nere ifall ni vill gå in och kika på det. Och jag behövde inte betala någon så här tullavgift för det. För ibland kan man ju behöva betala tullen när saker skickas från Kina och andra länder och sådär. Men det behövde jag inte göra, så det var ju jättebra. Men jag tänkte att jag ska testa tröjan nu. Och om den sitter bra kommer jag visa hur den sitter. Sitter den helt jättekonstigt kommer jag inte visa. Men jag hoppas att den kommer sitta bra. Det ser typ ut som det, men vi får se. Så det kommer nu i så fall. Annars hoppas jag att ni får ha en superduper bra dag. Och så hörs och ses vi i nästa video. Puss, hej!